Hej på dig! Ja, just dig. Igår var det Igår var det Guldtuben här i Stockholm, där årets mest ihärdiga, kreativa, duktiga och välförtjänta YouTubers gjorde upp om en rad priser, allt ifrån årets collab till årets humorgrupp. Och ni som tittar på det här, jag tror att ni vet vad jag pratar om. Förra året så jobbade jag i Norge, så jag hade inte möjlighet att se röda mattan live. Men i år hade jag den möjligheten. Jag var beredd med kamera och åkte in till Kinateatern för att se om även jag skulle kunna få en glimt av dessa YouTube-stjärnor. And this is my story. Det började med att redan när jag kom dit så var det fullsmockat med folk. Folk stod bokstavligen överallt och under hela kvällen så skulle det komma taxibilar längs med den gatan där alla stod för att släppa av nämnda YouTube-människor. Under hela kvällen så fick folk om och om och om igen påminna om att akta sig för de stackars taxibilarna. Heder åt alla taxichaufförer som höll sitt lugn under den här kvällen. Jag hade bitit på mina naglar så hårt så att en ven hade gått av. Här är en överblicksbild utav hur det såg ut. Men backa då, backa då! Det behövdes inte mycket för att Beatles-tjutet skulle uppstå. Eller vänta nu, för er som är lite yngre, The Foe slash One Direction-tjutet. Det enda som krävdes var att någon, som någon kände igen, rörde på en muskel, så var det som ett rörelsealarm på en bank. Å andra sidan så är det väl kanske som det bör och ska vara. Dessa människor sliter hårt för sina klipp och förtjänar verkligen en dag om året, och de verkligen får total glammighet och glitter. Allt som alltså var en väldigt rolig kväll, även för oss som var där som besökare. Och bredvid mig så stod det faktiskt en pappa som liksom pekade lite och bara jag ser ut som han i kostymen där. Och det roliga var att han såg precis ut som The Swedish Lad fast 10 år äldre. Så, alltså Martin, you got a twin! Jag blev själv futtad med en tjej, hennes pappa, för att hon tyckte att jag var lik honom. Men nästa år så kanske det vore roligt för även publiken om röda mattan blev lite mer ordnad och strukturerad. Men för att avsluta med det viktigaste sist, grattis till alla vinnare och grattis till alla nominerade. Keep up the good work. Det här var en vlogg, en sån har inte jag gjort på aslänge. Om ni tyckte om den här, gilla, kommentera, dela, prenumerera, allt sånt där göttigt, så hoppas jag att vi ses ganska snart igen. Ha det gött, hoj!